Tack och god eftermiddag. Jag heter Jouko Kuisma, jag är dagens utbildare och jag vill önska er välkomna till den här första utbildningen av verksamhetsmodeller för e-receptet som hålls på svenska. Ni är några här på salen och jag vet att ni är många som är runt om landet för att lyssna på den här. Välkommen. Alltså, dagens material ni har alla fått i förhand via e-post. Och det kommer från THL och det är fresh uppdaterat. Det innehåller information om de här nya regler som kommer vara i kraft från början av nästa året. Och i den här materialet borde indikeras tydligt den som gäller idag och den som kommer att gälla från början av nästa året. Målet idag är att ge er en allmän bra bild om det som gäller användning av elektroniska receptet, alltså den här verksamhetsmodellen. Och som ni vet, här i Finland, i princip alla organisationer inom offentliga hälsovården är redan med i e-receptet. Men det finns ett antal organisationer inom privata hälsovården som är en bit på väg. Och att Åland ska vara med ungefär från slutet av detta år. Det är bra. Och för att det skulle gå smidigt med idrifttagning och sen användning av e-receptet, det är mycket viktigt att alla som använder de här tjänsterna förstår och följer det gemensamma nationella verksamhetsmodellen. Och det är precis det som vi kommer att fokusera på idag. Som ni vet, det finns mycket IT-teknik bakom de här tjänsterna. Och därför är det jätteviktigt att förstå att vad gäller användargränssnittet till exempel till e-receptet, det är någonting som hanteras i lokal patientdatasystem. Och därför exakt hur e-receptfunktionalitetet kommer att se ut i ert lokalsystem beror på vilket system ni har. Och därför dagens fokus är precis i den här verksamhetsmodellen. Och användargränssnittet och den här processen inne i datasystemet är någonting som ni kommer att få informationen från er lokal leverantören av patientdatasystem. Alltså, jag själv, jag jobbar på ett företag som heter Salivirta et Partners. Vi jobbar som konsulter i THL och jag själv har jobbat med hälsovårds IT för cirka 15 år. Men i praktiken, vad gäller användningsmodeller för e-receptet, då har vi specialister från THL med oss här idag. Tyvärr, som ni har säkert märkt, jag är själv finskspråkig och jag säkert kommer göra en massa språkfel under den här utbildningen. Men jag hoppas att det är okej och att ni kan följa med. Och vad gäller frågor, tanken idag är att tyvärr det finns mycket material som vi ska gå igenom. Det finns lite begränsat tid för frågor. Därför, ni som är med här i salen, ni är välkomna att ställa frågor när ni vill och när det behövs. Och ni som är med via webben, vänligen skicka e-post. Så försöker vi svara en del här under utbildningen och sen senast efteråt via e-post. Alltså, dagens program. Vi kommer nu använda de här första 2 timmar för att gå igenom det här verksamhetsmodellen. Det här är en mycket omfattande del. Och sen kommer vi ha en kort kaffepaus. Och efter kaffepausen vi kommer att titta på den här receptfunktionen på mina kantasidor. Och målet är att vi är färdiga med den klockan 15 senast. Och sen från klockan 15 till 15.30 vi ska titta lite på hur man jobbar med elektroniska recept inom serviceboende och hemvård. 15.30 och senast kommer vi sluta. Alltså som sagt, här finns en gång till den här e-postadressen som vi vaktar och som var vi plockar frågor in till den här utbildningen. Och materialet, all material som ni kommer se här, ni har redan fått via e-post. Så ni behöver inte skriva ner bara de anteckningar som ni vill. Om ni har problem med att höra oss eller någon slags tekniska problem där via webben, gärna skicka e-post också, då kan vi ha en liten kort paus och så fixar vi anslutningen. Och alltså alla frågor som ni skickar till oss via e-post ska gås igenom av THL-specialister och det kommer att svaras på. Det kan ta ett par dagar men vi återkommer till alla frågor, om inte här under utbildningen sen senare via e-post.
nu ska vi in till dagens program. Alltså, som det står här, den här presentationen gäller nya verksamhetsmodeller. Det är tydligt indikerat vilka modeller tas i bruk i början av nästa året och vilka som gäller idag. Och jag har förstått att till exempel i Åland man ska börja med e-receptet i mitten av december månad. Och det betyder i stort sett att i Åland man kan nästan börja med nya regler. Innehållet av det här första 2 timmars session. Vi tittar först in på den här bakgrunden till verksamhetsmodellerna. Sen lite grann på certifikatkort för hälso- och sjukvården. Och sen hur man fastställer identitet av patient och hur man informerar patient. Sen lite om patientens samtycke och förbud. Och vem har rätt att läsa recept. Och sen tittar vi in på förskrivning av läkemedel. Hur man rättar, makulerar och förnyar e-receptet. Och sen hur jobbar man med recept utomlands. Hur hämtar man läkemedel från apoteket. Och sen lite hur man jobbar i störningssituationer av tjänster eller datasystem. Och i slutet om vi tittar på patientens rättigheter och sen lite om övervakning och ändring av uppgifter i systemet. Och sen har vi en kaffepaus. Alltså bakgrunden till den här verksamhetsmodellen är att målet är att Finland ska ha en enhetlig praxis kring användning av e-recept i hela landet. Och de här verksamhetsmodellerna är baserade på lagstiftningen och specifikationen som är gjorda för elektroniska recept. Och förutom hälsovårdspersonalen i det här verksamhetsmodellerna man har beaktat hur det kommer att se ut också för medborgaren och hur bra användbarhet kommer det här systemet att få. Alltså det är många aspekter som har tagit till hänsyn när man har designat systemet. Och som sagt, det här är receptet i princip har varit i bruk i Finland sedan ganska länge sen och i princip provat att det fungerar. Men nu kommer nya saker igen. Hela användningen av e-receptet förutsätter att man har den här elektroniska certifikatkort. Jag har förstått att i Åland finns en del folk som inte har fått sitt kort ännu. Men det måste ni ta hand om innan ni kan börja använda systemet. Men alltså, här i Finland det är befolkningsregistercentralen BRC som svarar för de här certifikattjänsterna. Och det finns en ganska väldefinierad process för hur man får kort och hur man registrerar sig in till systemet. Det finns ett antal offentliga sektorns registreringsställena och ett antal apotek som också ansvarar för detta. Det som är viktigt är att den här certifikatkorten som ni alla kommer att ha, ni måste hålla säkert. Det är lika viktig kort än din bankkort. Det är många saker som man kan göra med kortet och många saker som kan gå fel om man förlorar kortet. Kortet får aldrig överlåtas åt någon annan. Och de här PIN-koderna ska aldrig förvaras tillsammans med kortet. Det finns 3 slags av olika kort. Det finns yrkeskort för hälso- och sjukvården, personalkort och aktörskort. Vi ska snabbt titta på hur de olika korten ser ut. Alltså för yrkesutbildade personer inom hälso- och sjukvården finns den här typ av yrkeskort. Det som är viktigt att komma ihåg att det här kortet är personligt. Det är inte bundet till arbetsgivaren. Det brukar ha foto, men det kan också vara så att det finns ingen foto på den. Och det är giltigt 5 år. Personalkort är ett sånt kort som är tillgängligt för
inte yrkesutbildade personer inom hälso- och sjukvården. Till exempel det kan vara assisterande personer, textbehandlare och teknisk stödpersonal. Och det här kortet är organisationsspecifikt, alltså överlåtas när man byter organisation. Och det är också giltigt 5 år. Och den tredje variant är så kallade aktörskort. Och det är avsett för andra aktörer inom hälso- och sjukvården, till exempel extern programstöd och informationssystemleverantörer. Jag har ofta hört att man brukar kalla den testkort. Och det är organisationsspecifikt och överlåts när man byter organisation. Och dess giltighetstid är också 5 år. Det här är det 3 typ av kort som finns. Fråga. Ja. Vänta lite, vi tar mikrofonen så att alla kan höra via webbet. Ja, Johan Rönnqvist, Stabilita. De här korten, så om såna här, det står ju att leverantörer har den här aktörskorten. Är det så också med såna som de här Medbit och Isteki och Åda på Åland? Vilket kort ska de ha? Är de också en leverantör? Det är det här samma typ av kort, ja. Ja, bra. Tack. Sen ska vi titta hur man informerar patienten. Alltså först hur man fastställer att patienten är den som han eller hon säger att han är. Det är jättetydligt hur man ska hantera den här identifieringen på mottagningen. Alltså på mottagningen det är ganska enkelt att be patienten visa identitetskort eller FPA-kort. Eller man kan känna till personen. Men när patienten är inte fysiskt på plats, då är det bäst att fråga, ställa frågor till patienten. Till exempel man kan fråga patientens hemadress. Det är kanske inte den säkraste frågan. Men man kan också ställa frågor av information som finns i patientdatasystem. Det gäller telefonkontakt och också andra typer av kommunikation, till exempel via webbtjänster. I samband med narkotikarecept man måste identifiera med hjälp av pass, körkort eller identitetskort. Eller på något annat sätt så att man känner till patienten. Men i så fall man ska anteckna identifieringssättet på patientdatasystem. När det gäller narkotikarecept. Och med mindreåriga som inte har fotoförsett kort och som man inte känner till, då ska man också ställa frågor. Till exempel om föräldrar, syskon och andra uppgifter som kanske finns eller som finns i patientdatasystem. Och sen om det finns en patient som inte kan sköta sina ärenden själv och som får hjälp av en annan person. Då ska man identifiera den här annan personen med FPA-kort och ställa frågor till andra personer, till exempel om patientens adress och andra uppgifter som finns i patientdatasystem. Och det här informering av patient, det här är mycket viktigt. Eftersom enligt lag ska information till patienten ges och uppgift om det här informeringen ska antecknas i patientdatasystemet. Hur man gör det här anteckningen i praktiken, det beror på patientdatasystem som ni har. Men alltså den här informationen om e-receptet, det kan göras muntligt, det kan göras skriftligen. Det finns en FPA-broschyr som heter Elektroniska recept- och patientdataarkivet. I det här materialet finns en länk till den där svenska versionen av broschyren. Och sen kan man också informera via en elektronisk tjänst. Det betyder i praktiken till exempel om man gör en tidsreservering via webb. Då kan man också informera via webb. Det är viktigt att man kommer överens om vem som ansvarar för den här informeringen in i organisationen.
i sista hand det är läkaren själv som ansvarar för det här informeringen. Och det information att information har getts till patienten ska antecknas i patientdatasystemet. Sen hur det blir i praktiken igen, det beror på patientdatasystemet. Det här är ett exempel om informationen till patienten. Om man skulle liksom läsa igenom hela den här texten muntligt till patienten varje gång, det kan bli jobbigt, men alltså det här är ett bra exempel. Och i vissa organisationer man brukar göra ett eget version av hur man ska informera patienten. Det som är viktigt att ta till hänsyn är att informering av under 18-åriga patienter kommer att förnyas nu under hösten. Och jag har förstått att THL kommer att informera hur det ska bli inom kort. Yes. Sen ska vi in till patientens samtycke och förbud. Patientens muntliga samtycke ska alltid fås vid varje enskild servicehändelse. Och det här konceptet servicehändelse, det är ju lite komplex, men jag är säker att ni är vana vid med det. Men lite beroende om det handlar om primärvården, då kan det vara ett besök på mottagningen och på sjukhuset. Det kan omfatta hela perioden som patienten stannar på sjukhuset. Men i stort sett det här vårdperioden är sånt som gäller speciellt e-arkivet, och det här med e-recept följer samma princip. Men alltså vid varje enskild servicehändelse man måste få patientens muntliga samtycke. För att kunna läsa informationer från receptcentret i vårdsituationen, eller för att makulera recept, eller för att förmedla resultat av förnyelsebegäran via SMS, eller för att kunna skriva ut en sammanställning av elektroniska recept. Det är också möjligt att en person som har att göra med patienten, till exempel på apoteket, så den här personen kan be om samtycke och sen förmedla informationen vidare till läkaren, till exempel. Det finns vissa specialsituationer när man måste få samtycken skriftligt. Det gäller till exempel klagomålsfall och anmärkningar. Och den här skriftliga samtycket ska arkiveras. Den här arkiveringen måste ske separat från patientjournalen. Och det går inte att skanna, det ska vara på papper. Och det måste utplånas efter 12 år. Alltså i princip samma arkiveringsprincip än för andra patientdokument på papper i organisationen ska följas här. Det här skriftliga samtycken behövs för att kunna läsa uppgifter i receptcentret. Då är det inte fråga om en vårdsituation. Och det finns andra typer av skriftligt samtycke för att underlätta verksamheten. Till exempel för en person som sköter patientens ärenden. För en organisation som sköter patientens ärenden. Och det här är kraft tills vidare. Och det kommer vi prata lite mer om vad gäller recept inom serviceboende och hemvård lite senare idag. Och det finns ett antal blanketter för skriftlig samtycke. Och det här allt finns även på svenska. Alltså det finns en samtyckesmall för att få läsa uppgifter i andra situationer än i vår situation. Och det finns en samtyckesmall för en person som uträttar patientens hälso- och sjukvårdsärenden. Och en för en kund som bor i serviceboende eller inom hemvården. Och sen det finns en mall för att
återtagande av samtycke. Och alla de här blanketter ska också arkiveras centralt. Jag vet inte, men jag skulle gissa att det kommer att ta lite tid innan den här blir elektroniskt, för att den här underteckningen av patienten, det som är liksom problemet med elektronisk signering och allt. Så att ni måste förbereda för den här pappersprocessen för nära framtid. Och sen, patienten kan också förbjuda att hälso- och sjukvården och apoteket får inte läsa receptinformation. Det här är relativt nytt. Det har varit möjligt på den här omakanta, mina kanta-tjänsten, sedan början av 2016. Och från början av 2017 kan den här förbjudningen ske även via patientens kontakt med sjukvården. Förbjudningen gäller, det är viktigt att komma ihåg att den här förbjudningen gäller bara den information som finns på receptcentralen. Det kommer inte att påverka receptdata som finns på lokal patientdatasystem. Det finns fortfarande tillgängligt lokalt i den här organisationen vad det är lagrat på. Det är möjligt för patienten att förbjuda ett eller flera recept. Och det är möjligt att förbjuda den från hälso- och sjukvårdsaktörer och apotek. Patienten kan enklast upprätthålla det här förbjud via mina kantasidor, och det är också möjligt att begära förbud i enheter som gör upp elektroniska recept. Och i samband med det här förbjudet, det är möjligt för patienten att meddela att det här förbjuden inte gäller i en nödsituation. Det är också möjligt för istället patienten, hans eller hennes lagliga företrädare, att återkalla eller mindra förbjud som patienten har meddelat. Patientens lagliga företrädare har dock inte rätt att lägga till nya förbud. Det är också viktigt att komma ihåg att oberoende av förbud kan den person som förskrivit läkemedlet läsa receptet i receptcentret. Och den organisation som förskrivit läkemedlet ser det i patientdatasystemet, som sagt. Och det här förbjudet gäller aldrig narkotika och HCI-recept då läkaren förskriver nytt narkotika eller HCI-läkemedel. Alltså på den där situationen visas alla tidigare recept på den här typen av läkemedel. Det är viktigt att patient får tillräcklig med information i samband med förbud. Det är viktigt att informera patienten att förbud gäller även situationer där han eller hon är medvetslös på grund till exempel en akut livshotande sjukdom eller skada. Och det kan hända att då är patienten, det är omöjligt för patienten att återkalla förbjudet om han inte låter att uppgifter får lämnas i en nödsituation. Det är också bra att berätta för patienten att det här förbjudet kan påverka hans eller hennes läkemedelsbehandling. Till exempel den som föreskriver nya läkemedel har ingen möjlighet att kontrollera hur det läkemedel samverkar med en annan läkemedelsbehandling. Och sen läkemedlet för patienten, alltså recepterna, kan hämtas ut på apoteket endast med patientanvisningen eller en sammanställning som skrivits ut från mina kantasidor. Alltså då måste patienten ha en papper med sig i apoteket. På den här papper, på den här sammanställningen finns en streckkod som apoteket kan läsa in i datasystemet, och då hittas receptet, trots att det inte syns på listan. Och sen det finns ett antal regler för hantering av förbud i den behandlande enheten.
Men förutsättningen för det här är att det måste finnas stöd för förbud i patientdatasystemet. Och det är någonting som bara nu kommer att lanseras till patientdatasystemet. Och den här funktionaliteten kan tas i bruk redan innan början av nästa året. Men var det inte så att från början av nästa år det borde vara på plats i alla system. Ja. Alltså det här förbud eller återkallande, det meddelas via patientdatasystemet. Och det kan inte meddelas om utskriftsmöjlighet saknas. Och när förbud läggs till hämtas en receptförteckning från receptcentret. Och det här förbuden sparas i en förbudsdokument som sen skrivs ut och patienten undertecknar den här utskriften. Och då ska patienten informeras om vad det här betyder i praktiken. Senare idag vi kommer titta på de här mina kantasidorna, då finns den där informeringen inne i systemet. Och i samband med att förbud återkallas, då hämtas det förbudsdokument som gäller patientens recept. Och i princip den användare som återkallar förbud ser alla recept som patienten har belagt med förbud. Och det här återkallandet av förbud kan gälla ett eller flera recept. Och det här förbudsdokumentet sen skrivs ut och patienten undertecknar den här utskriften. Alltså det här är en ganska tydlig definierad process som måste följas i det här fallet. Alltså det här underskrift av förbudsdokument sker så att patienten undertecknar dokumentet i samband med de ändringar som patienten har bett att ska göras. Om patienten är inte förmogen att underteckna det här förbudet så hanterar vi det på så sätt att på den här dokumentet antecknas orsaken till att underskrift saknas i patientdatasystemet och på blanketten. Och den som tar emot förbjudet eller återkallandet undertecknar blanketten på patientens vägnar. Och sen ges patienten en kopia av det här förbudsdokumentet och tjänsteproducenten förvarar den ursprungliga undertecknade pappersversionen i sitt pappersarkiv. Det är viktigt att komma ihåg att precis att alla förbud gällande alla tidigare recept kommer att visas på det här förbudsdokumentet. Och sen lite om det här arkivering av samtyckes- och förbudsdokument, alltså förvaringstiden. Alla undertecknade samtyckesblanketter, alltså det här originalkopior för organisationen, ska förvaras 12 år efter att samtycket löpt ut. En undertecknad blanket för återkallande av samtycke förvaras också för 12 år efter underteckningsdatum. Undertecknade förbudsblanketter som gäller receptförbud ska förvaras 12 år efter patientens död eller 120 år efter patientens födelse. Det här är ungefär lika komplex än vad gäller patientdokument. Och de här blanketterna ska arkiveras, centraliseras och systematiskt så att det går att hitta den blanket som gäller en viss person. Och så att de här blanketterna kan och kommer att utplånas efter förvaringstidens utgång. Men det ska inte arkiveras tillsammans med patientjournal. Och det ska sen utplånas på behörigt sätt när det här arkiveringsförpliktelsen har upphört. Näst ska vi titta på hur det går att läsa uppgifter i receptcentret. Har vi fått frågor tills vidare från webben? Nej. Bra.
Alltså för att kunna läsa uppgifter i receptcentret, det finns ett antal olika aktörer grund att göra det, och sen finns ett antal olika typer av samtycke som behövs för det här. Detta är ganska nytt. Och det här stöd för nya aktörer i systemet eller i recepttjänsten förutsätter uppdatering av patientdatasystemet, och det är någonting som borde ske nu under hösten 2016. Innan det här uppdateringen på datasystemen är gjorda, då är receptcentralen tills vidare tillgänglig bara för yrkesutbildade personer inom hälsovården. Det är viktigt att komma ihåg att man ska alltid ha en grund för att få tillgång till receptdata. Och i den här tabellen det är viktigt att observera i vilka fall man ska ha en skriftlig samtycke. Alltså det är bara vissa fall här som till exempel speciellt den här när läkare eller användare läser receptuppgifter och har ingen anknytning till vård och behandling. I så fall måste man ha skriftlig samtycke. I andra fall det räcker muntligt, och i vissa fall till exempel när det gäller om behandlande läkemedelsförskrivare och det grunden är vård och behandling, då behövs ingen samtycke. Att kunna läsa uppgifter i receptcentret, då kan man söka recepter med olika begränsningar. Till exempel alla elektroniska recept från de föregående 30 månader. Och det omfattar alla oexpedierade, delvis expedierade, helt expedierade och så vidare recept. Allt. Och även det recept som är makulerats av vårdskär. Och sen kan man söka enligt en viss tidsperiod, och det också omfattar alla recept som gjorts upp och expedierats under den tiden. Så kallade, det här är så kallade gällande medicinering. Och sen kan man också söka upp för recept som är klara att expedieras. Det är viktigt att komma ihåg att patientens samtycke till att läsa det här uppgiften gäller tills vidare en enskild servicehändelse. Och att receptcentret återsänder inte recept som patienten belagt med förbud till patientdatasystemet. Och uppgifter om gällande förbud visas inte heller. Alltså att det kan vara ett antal recept som inte visas för att det får inte visas. Om man inte ens vet att det saknas. Men så är systemet designat. Sen, förskrivning av läkemedel. Alltså förskrivning av läkemedel från början av nästa året i princip alla recept ska göras upp elektroniskt. På papper dock fortfarande det här pro auktore, alltså till eget bruk recepten, medicinska gaser, patientspecifika preparat med specialtillstånd. Och att förskriva en läkemedel förutsätter att läkemedelsförskrivaren själv har undersökt patienten under det gångna året eller försäkrat sig om att patienten behöver medicineringen i fråga. Det kan ske till exempel på basis av journalhandlingar. Sjukskötaren får göra upp recept endast på mottagningen, och det är skiljan från läkaren. Med patientens muntliga samtycke för läkemedelsförskrivaren läsa patientens alla elektroniska recept och få på sin vis en bättre helhetsuppfattning av det här medicineringen. Och i patientdatasystemet
kommer man att se om läkemedel har förskrivits med elektronisk eller pappersrecept. Och det här elektroniska recept som sig är inte handlingar som ska paras. Och det finns en del detaljer vad gäller det här förskrivning av läkemedel. Det finns ett antal begränsningar i rätten att förskriva det här läkemedel, och det är någonting som kommer från Valvira. Och det finns ett antal förskrivningsvillkor, och det här läkemedelsförskrivaren får i så fall ett meddelande om det här villkoren. Och då informerar systemet om det här förskrivningen är tillåten endast på vissa villkor. Och om det här villkoret inte uppfylls, då måste ordinationen upphöra. Men det är inte tekniskt begränsat på något sätt. Om det finns en patient som saknar personbeteckning, då ska man göra den här elektroniska receptet med personens namn och födelsetid. Och i så fall man måste skriva ut en patientanvisning till patient för att patienten ska kunna hämtas den på apoteket. I så fall det går inte utan den här utskrift att hämta läkemedel. Och det finns specialregler kring narkotiska läkemedel. I så fall om man jobbar med narkotiska läkemedel, då ska man anteckna i det elektroniska receptet hur patientens identitet har fastställts. Och i så fall man kan ha använt pass, ID-kort, körkort eller någon annan sätt. Ändå måste man beskriva vilket sätt man har använt att identifiera patienten. Det kan vara till exempel att man känner till patienten. Och när narkotiska eller HCI-läkemedel förskrivs, så ska läkaren hämta uppgifter om patientens övriga HCI- och narkotikarecept i receptcentret. Så att man får en liksom bra bild av hela medikationen. Och sen gällande det läkemedel som framställs på apoteket. Då rekommenderas att extempore beredningar förskrivs så att kompositionen antecknas, och även textform kan i så fall användas. Och när man förskriver preparat utanför den nationella läkemedelsdatabasen, då kan man också förskriva elektroniskt med undantag för patientspecifika preparat med specialtillstånd. Och i princip läkemedel ska förskrivas i form av förpackningar. Och det här används när läkemedlet förskrivs på handelsnamnet, eftersom expedieringen sker i hela förpackningen. För viss tid förskrivade recepter omfattar mycket mer jobb på apoteket, och det bör användas bara om det är nödvändigt. Och gällande iterering, anteckningar ska göras på givna ställen i det elektroniska receptet. Informationen får inte skrivas till exempel i samband med doseringsanvisningen. Patientens vikt ska alltid anges i receptet för patienter som är under 12 år gammal. Och doseringsanvisningen är fortfarande fri text, men alltså det ska skrivas tydligt, inte med förkortningar och koder, men till exempel i form 2 ml 2 gånger per dygn, så att det går för patienten också att förstå.
Och när doseringsanvisningen överskrider doseringsanvisningen i den godkända produktresumen ska anteckningen SIC användas. Och av doseringsanvisningen ska tydligt framgå om läkemedlet används endast vid behov. Och sen gällande anteckning om dosdispensering. Anteckning om dosdispensering ska göras i varje elektronisk recept som ges till patienten. På grundval av anteckning om dosdispensering behandlas receptet som ett dosdispenseringsrecept. Och för ersättning av dosdispensering ska dosdispensering antecknas i givet fält. Och det finns också möjligt att anteckna förnyelseförbud på givet ställe i receptet. Ändamålet ska alltid uppges om det inte finns någon grundad anledning att utelämna det. Och det ska i så fall antecknas i det fält som är reserverat för det, inte i doseringsanvisningen. Alltså den här doseringsanvisningen är ingen allmänt fält som man borde använda för vilken information som helst. Och en särskild utredning bör antecknas i det elektroniska receptet i den punkt som reserverats för den så att patientens rätt till FPA-ersättning inte äventyras. Och sen det finns en fält för behandling av sjukdom eller annat. Och den här ersättningsgilla läkemedel ska indikeras på samma sätt som med pappersrecept. Men från den här listan, det finns inte längre ett val för arbetsrelaterade sjukdomar för att det är inte längre nödvändigt för läkaren att specificera. Och sen om det finns undantag i fråga om receptets giltighetstid. Från början av nästa året är recept i regel i kraft för 2 år. Men dock det gäller ej HCI och narkotiska läkemedel. Och en avvikande giltighetstid ska antecknas i receptet. Det kommer också vara möjligt att använda e-receptet för läkararvode inom den privata hälso- och sjukvården i situationen när läkaren förskriver läkemedel för en patient som är inte inne på mottagningen. Och det här kommer att tas i bruk från början av nästa året. Och sen det finns möjlighet att ge annan information i anslutningen till användning av läkemedlet och det ska antecknas om läkemedlet börjar användas eller läkemedlet är bestående. Och sen det finns en ytterligare fält som kan användas för meddelande till apoteket. Och det här kan till exempel gälla information i anslutning till expedieringen av läkemedlet. Undantagsvis begäran till patienten att ta kontakt med läkemedelsförskrivaren. Men andra meddelanden i anslutningen till behandlingen får inte förmedlas. Alltså det är ingen chatt. Och det här meddelanden syns inte på mina kantasidor till medborgare. Sen den här patientanvisningen. Alltså varje gång när man förskriver recept till patienten, då ska läkemedelsförskrivaren alltid skriva ut en patientanvisning när patienten befinner sig på mottagningen. Och det ska absolut alltid skrivas ut när receptet görs upp för en patient som saknar officiell personbeteckning. För annars försvinner i praktiken den här elektroniska recepten. Patienten kan inte hämta läkemedel. Den här patientanvisningen kan skrivas ut från systemet inom 12 timmar efter förskrivningen. Och om det skrivs ut i fråga om ett rättat recept
om det har gått mindre än 12 timmar sedan det ursprungliga receptet gjordes upp. Och sen den här sammanställningen av elektroniska recept från systemet. Det är ett sånt rapport som kan skrivas ut med olika innehåll på patientens begäran. Det innehåller patientens samtliga elektroniska recept. Det kan innehålla från det föregående 30 månader, från en viss tidsperiod, och eller det patientens elektroniska recept som är klara att expedieras. I den här sammanställningen utskrivs också streckkoden och den senaste expedieringen av giltiga elektroniska recept. Och med hjälp av den här streckkoden det går att läsa in direkt till apotekens datasystem. I en verksamhet inom hälso- och sjukvården skrivs sammanställningen ut endast under besök på mottagningen eller under en vårdperiod. Och den här utskrift kan begäras av patienten själv eller av den som sköter patientens ärende med patientens skriftliga samtycke. Och den här sammanställningen kan skrivas ut av läkaren eller användaren som har rätt att läsa recept. Och sen hur jobbar man med recept utomlands? Och det finns två olika fall. I första fallet det handlar om en receptkopia som ges för inköp av läkemedel utomlands. Och det här är viktigt för de patienter som kommer att köpa läkemedel från utomlands, till exempel från Sverige. Och det är också viktigt att förstå att om man skriver en utomlandsrecept på så här sätt, så kan det här läkemedel inte expedieras från finska apotek. Alltså den här expedieringen av läkemedlet i Finland har i så fall förhindrats tekniskt. I så fall om man skriver ett sånt här recept, så ger man patienten en kopia av den här pappret istället för patientanvisningen. Och läkemedelsförskrivaren själv undertecknar den här kopian av receptet. Om patienten mister sin utskrift så ska receptet makuleras och ett nytt göras upp. Och det berör ett antal begränsningar, den här kopian av receptet. Den här typen av receptet kan inte göras upp för en viss tid. Det kan inte itereras, och med det här typen av receptet kan man inte förskriva narkotika eller HCI-läkemedel som kräver originalreceptet. Och med receptet kan inte förskrivas blandningar, det kan inte förnyas. Och de här preparatuppgifterna enligt läkemedelsdatabasen kommer på finska i utskriften. Och sen det finns den här typ av utskrift av recept som ges för utlandsresa. Det kan ges för patienten som kommer att resa utomlands, och det kan skrivas ut på apoteket eller i vårdenheten. Och på den här kopian syns endast det recept som är delvis eller helt och hållet expedierade. Och läkemedelsförskrivaren eller apoteket ska underteckna den här kopian. Och när en patient reser utomlands och tar läkemedel med sig, är det viktigt att ta reda på det här intresselandets tullbestämmelse, särskilt om det är fråga om en längre resa och patienten har med sig flera läkemedel och större doser. Här finns en länk till den här anvisningen. Och var det så att det här länken är uppdaterad till svensk språkig version? Jag tror att det var så, ja. Ja. Har ni frågor tills vidare? Ja, vänta för mikrofonen.
Jag undrar, du sa att preparatuppgifterna kommer på finska. Om jag ska fara utomlands. Är det inte så? Det som kom. Ja. Just tänkte på samma saken. Vi måste kontrollera att det kommer på svenska om man använder svenska läkemedelsdatapas. Men jag återkommer med det. Ja. Jag skickar dig e-post. Bra. Och sen går vi vidare till rättelse och makulering av elektroniska recept. Alltså det kan hända att antingen läkemedelsförskrivaren eller apoteket kan ju upptäcka att det finns ett fel i ett elektroniskt recept. Det kan hända. Den läkemedelsförskrivaren som har gjort det här ursprungliga receptet får rätta ett fel i receptet utan patientens samtycke. Och ett recept får rättas utan det här samtycke även då rättelsen görs i samma verksamhet inom hälso- och sjukvården där det felaktiga receptet gjordes upp. Annars det är inte möjligt. Då läkemedelsförskrivaren i en vårdsituationen konstaterar ett fel i ett elektroniskt recept som gjorts upp i en annan verksamhetsenhet. Och samtycke krävs för att läsa uppgifterna i receptcentret, inte för att rätta felet. Det går inte att rätta patientens namn, personbeteckning, den verksamma substansen, uppgifterna om den som gjort upp det ursprungliga receptet eller datumet på receptet. Om läkemedlet från det här receptet har redan expedierats till patienten, då får läkaren inte längre rätta handelsnamnet, styrkan, läkemedelsformen eller den förskrivna mängden av läkemedel. Och ändring av dosstyrkan med recept förutsätter att receptet makuleras och att ett nytt görs upp med rätt styrka. Och en sjukskötare får rätta ett recept endast om sjukskötaren har rätt att förskriva den här läkemedlet i fråga. Och alla rättelser ska aldrig motiveras. Och alla rättelser ska bekräftas med elektronisk signatur i systemet. Och om läkemedelsförskrivaren rättar ett recept som är upptaget för expedition i apoteket, reserverat eller reserverat för dosdispensering, ska i så fall han eller hon ta i kontakt med det apotek som gjort reserveringen. Och i apoteket får man göra nödvändiga tekniska korrigeringar i samband med expedieringen av ett recept. Till exempel skriva ut doseringsanvisningen. Apoteket får också rätta oklarhet eller bristfällighet i receptet utifrån läkemedelsförskrivarens muntliga anvisningar. Och det här apotekets rättelse förmedlas inte till patientdatasystemet. Läkemedelsförskrivaren bör i så fall uppdatera uppgiften. Och apoteket kan också spärra den elektroniska receptet i väntan för att få tag på läkemedelsförskrivaren och få den här felen rätta. Och läkaren eller apoteket får rätta ett spärrat recept och spärren hävs i samband med rättelse. Och sen en patientanvisning skrivs ut för det rättade elektroniska receptet om rättelsen görs inom 12 timmar efter förskrivningen. Det här är viktiga principer, men sen hur det sker i praktiken, det beror lite på hur man använder systemet. Och sen makulering av elektroniska recept. Det här är någonting som måste ske i samförstånd med patienten. Och det betyder någon slags muntlig samtycke, någon slags av kommunikation som har skett med patienten.
recepten får makuleras av en läkare eller en sjukskötare som har rätt att förskriva den här läkemedlet som finns på receptet. Och apoteket får också makulera recept. Den här makuleringen bekräftas med elektronisk signering. Ifall en recept ska makuleras, är spärrade eller reserverade för dosdispensering, då informerar användaren det apotek som gjort anteckningen om makuleringen. Och ett recept som har expedierats i sin helhet kan inte längre makuleras. Receptet kan dock förses med till exempel anteckningen om förnyelseförbud genom att det rättas. Ett elektroniskt recept kan makuleras i princip av tre orsaker. Nummer ett, vårdskäl. I så fall läkemedelsförskrivaren behöver patientens muntliga samtycke. Och ändring av dosstyrka med recept kräver att det felaktiga receptet makuleras och att ett nytt görs upp med rätt styrka. Och det kan också hända för teknisk orsak. Och det används när receptet har gjorts upp för fel patient eller om ett felaktigt recept har gjorts upp och det inte kan rättas. Och om receptet har gjorts upp för fel patient kan det makuleras utan patientens samtycke. Alltså den där fel patienten. Recept som makulerats av teknisk orsak syns inte på mina kantasidor. Alltså det kommer bara försvinna från patienten. Och det rätt så specialfall kan vara att patienten har tvingat till sig receptet. Och ett recept som gjorts upp under tvång från patientens sida får makuleras utan patientens samtycke. Det är viktigt att man specificerar rätt orsak när man makulerar recepten för att från datasystemet från kantatjänsterna man får ut rapporterna, till exempel om man makulerar för en teknisk orsak, då försvinner den från den där rapportslistan och så behöver man inte liksom undersöka vidare. Alltså statistikerna blir rätt. Och sen nästa delen är förnyelse av elektroniska recept. Har ni frågor? Vänta lite, jag återkommer genast på den frågan tidigare. Jo, det bara borde vara det är på svenska den preparatuppgifterna enligt läkemedelsdatabasen när man skriver recept för inköp utomlands om man använder svenskspråkigt recept. Så det är inte på finska. Okej. Finns det en version på engelska? Läkemedelsdatabasen, nej. Nej. Det är finska eller svenska. Ja. Bra. Då tror jag att vi uppdaterar materialet. Yes, om förnyelse av elektroniska recept. Alltså begäran om att få ett elektroniskt recept kan framställas på apoteket eller inom hälso- och sjukvården där den ska behandlas inom 8 dygn efter att den inkommit och via den här mina kantasidan. Vi kommer att titta på lite senare idag hur det sker via mina kantasidan. Och den här förnyelsebegäran kan framställas av patienten själv och eller en person som sköter patientens ärenden som kan vara patientens vårdnadshavare eller lagliga företrädare eller en person som sköter patientens ärende med patientens skriftliga samtycke. Och det kan också vara en person som sköter patientens ärenden inom hälso- och sjukvården utan patientens skriftliga samtycke. Det finns lite olika regler här.
Och det går inte att förnya receptet om det har gått mer än 28 månader sedan receptet gjordes upp. Och den här perioden för HCI och narkotikareceptet 16 månader. Och det går inte att förnya receptet som gäller en kur, till exempel antibiotika. Och det inte går att förnya om det inte finns några anteckningar för det föregående 16 månaderna i patientens uppgifter om effekten och säkerheten i fråga om läkemedlet. Men här finns ingen teknisk kontroll dock. Och det ursprungliga elektroniska receptet har gjorts upp någon annanstans inom hälso- och sjukvården. Eftersom i så fall man har inte tillgång till patientjournalen. Alltså bara går att göra i eget system. Alltså här finns olika scenarier hur man kan ta emot förnyelsebegäran inom hälso- och sjukvård. Fem olika fall. Om patienten själv framställer den här förnyelsebegäran till hälso- och sjukvården per telefon eller genom ett besök och vårdsenhet, då ska den som tar emot förnyelsebegäran klarlägga patientens identitet och andra kontaktuppgifter och vilket elektroniskt recept patienten begär att ska förnyas. Och sen ska man kontrollera om det går att förnya. Och huruvida patienten ger muntlig samtycke till att läsa alla uppgifter i receptcentret och anteckningar det i förnyelsebegär. Och patientens mobilnummer är viktigt att veta om patienten ger tillstånd att meddela resultatet av den här förnyelsebegäran via sms. Och den som tar emot den här förnyelsebegäran ska informera patienten om följande. Att den här sms:en som kommer att skickas kommer att innehålla läkemedlets namn. Och det här resultatet av förnyelsebegäran kan också meddelas på något annat sätt, inte bara sms. Och i så fall att det elektroniska receptet kan inte förnyas, då ska man ringa eller skicka ett brev till patienten. Men om man tar emot en förnyelsebegäran från en person som sköter patientens ärende. Det här kan framställa begäran om förnyelse till hälso- och sjukvården per telefon eller genom att besöka verksamhetsenheten inom hälso- och sjukvården. Om den som sköter i så fall patientens ärende är patientens vårdnadshavande eller lagliga företrädare. I så fall är praxisen densamma som när patienten begär förnyelse själv. Men i så fall också ska den som tar emot begäran försäkra sig om personens identitet och kontrollera hans eller hennes rätt att sköta patientens läkemedelsärenden. Och narkotikarecept kan tas emot för förnyelse när patienten är känd i den enhet som tar emot förnyelsebegäran. Och den här vårdnadshavaren eller den lagliga företrädaren kan ge sitt eget mobilnummer för att få besked via sms om det här resultatet av förnyelse. Sen kan det hända att den personen som gör den här förnyelsebegäran har patientens skriftliga samtycke. Och i så fall ska den här personen som tar emot begäran klarlägga identiteten och rätten att sköta patientens ärenden. Och vilket elektroniskt recept det är fråga om. Och i det här fallet kan man utnyttja patientdatasystemet eller receptcentret för att hitta den recepten som det gäller. Och sen ska man kontrollera om det går att förnya elektroniska receptet. Och också i det här fallet kan ett narkotikarecept tas emot för förnyelse bara när man känner till patienten.
Och man ska också i så fall kontrollera att den här samtycket som personen har innefattat samtycke till att läsa uppgifter i receptcentret. Och det ska antecknas i förnyelsebegäran. Och information om att förnyelsebegäran avslagit ska förmedlas till den person som sköter patientens ärenden genom ett telefonsamtal. Och i det här fallet kan man kan inte ge tillstånd till SMS. Det här är ganska specifika regler för olika fall. Men så är det specifierat. Och när det gäller om den som sköter patientens ärenden men inte har patientens skriftliga samtycke. Den här personen kan framställa förnyelsebegäran tillfälligt men kan inte ge samtycke till att läsa uppgifterna i receptcentret eller att skicka sms. Och i så fall den som framställer begäran ska känna till patientens personbeteckning och läkemedlets namn. Arbetstagaren kan inte använda patientdatasystemet eller receptcentret för att ta reda på läkemedlet, för att samtycket inte finns. Och i så fall den som tar emot förnyelsebegäran ska klarlägga på vilket telefonnummer man kan ringa patienten om det elektroniska receptet inte kan förnyas. Och detta nummer kan också utnyttjas om man misstänker missförbruk. Och begäran om förnyelse av ett elektroniskt recept på narkotika tas inte emot i det här fallet. Och när det är fråga om HCI-läkemedel ska man iaktta stor försiktighet när förnyelsebegäran tas emot. I sista fall, det kan vara en organisationsrepresentant som sköter patientens ärende med patientens skriftliga tillstånd. Och i så fall den som tar emot förnyelsebegäran ska klarlägga organisationsrepresentantens rätt att sköta patientens ärenden. Och den här uppgifterna borde finnas i patientdatasystemet. Och sen ska man klarlägga vilket elektroniskt recept är det fråga om. Och i det här fallet systemet och receptcentret kan utnyttjas. Ett elektroniskt narkotikarecept kan tas emot för förnyelse eftersom patienten identifierar inom den organisationen vars representant sköter patientens ärende. Det skriftliga samtycket innefattar samtycke till att läsa uppgifterna i receptcentret. Och i det här fallet läkaren informeras om att samtycket finns. Information om förnyelsebegäran avslagits förmedlas till organisationen genom ett telefonsamtal till det telefonnummer som representanten uppgett. Det här är en blandning mellan SMS och telefonsamtal. Men så är det. Alltså det här förnyelsebegäran från apoteket eller via mina kantasida, det här är nytt. En elektronisk förnyelsebegäran som kommer via mina kantasida eller från apoteket styrs till den mottagande enheten med hjälp av patientdatasystemets förnyelseverktyg. Och det här är ett sådant verktyg som bara nu kommer att uppdateras till patientdatasystemet. Och den här förnyelsebegäran ska behandlas inom 8 dygn inom hälso- och sjukvården. Och på mina kantasidor och på webben anvisas patienten att skicka förnyelsebegäran till den hälso- och sjukvårdsenheten som vårdar honom eller henne. Och i så fall patienten kan ge samtycke till att läsa alla uppgifter om honom eller henne i receptcentret och till att skicka sms. Och uppgiften kommer till den som förnyar receptet i förnyelsebegäran.
Och i så fall att den här förnyelsebegäran skickas från apoteket, då borde apoteket redan ha utrett patientens identitet och samtycket till att läsa alla uppgifter om patienten i receptcentralet och att skicka sms. Och de här uppgifterna kommer till den som förnyar receptet till förnyelsebegäran. Det är viktigt att för att sköta den här i den organisationen som tar emot de här förnyelsebegärarna måste ha processer på plats som sköter den här behandlingen inom 8 dygn. Sen hur man jobbar i praktiken när man tar emot en förnyelsebegäran som en läkare. På läkemedelsförskrivarens mottagning då behandlar läkemedelsförskrivaren förnyelsebegäran direkt och någon särskild förnyelsebegäran framställs inte. Och läkemedelsförskrivaren får patientens samtycke till att läsa uppgifterna i receptcentret. Och patienten får i så fall information om det här resultatet av förnyelsebegäran. Och om förnyelsebegäran kommer via det här förnyelseverktyget, den som tar emot förnyelsebegäran ska ha utrett följande saker. Om läkaren får läsa uppgifter i receptcentret får man skicka sms till patienten och identifiera patienten när det är fråga om narkotikarecept. Istället för att förnya receptet, det är också möjligt att återsända eller avslå förnyelsebegäran. Och återsändande av förnyelsebegäran betyder att den som handlägger förnyelsebegäran eller läkaren kan återsända förnyelsebegäran till receptcentret när en felaktig begäran har kommit via mina kantasidor eller från apoteket. En förnyelsebegäran som återsänds kan styras i en annan verksamhetsenhet för förnyelse. En begäran som framställts till en verksamhetsenhet inom hälso- och sjukvården och som tagits emot där kan inte återsändas till receptcentret. Och det är också möjligt att en förnyelsebegäran kan avslås av både läkaren och den som handlägger förnyelsebegäran. Den som handlägger förnyelsebegäran kan avslå begäran till exempel om det inte finns tillräckliga anteckningar om effekten och säkerheten i fråga om det läkemedel som begäran gäller i patientens uppgifter för de föregående 16 månaderna. När begäran om förnyelse av ett elektroniskt recept avslås, då kan man inte begära att någon verksamhetsenhet inom hälso- och sjukvården ska förnya receptet. Och hur man informerar patienten om resultatet av förnyelsebegäran. Patienten ska alltid underrättas om ett avslag. I andra fall behöver den här verksamhetsenheten inom hälso- och sjukvården inte underrätta patienten om resultatet av förnyelsebegäran. Informationen om avslag förmedlas till patienten antingen i ett sms om man har patientens samtycke. Då får patienten också information om begäran om förnyelse har godkänts eller återsänds. Eller i ett brev eller genom ett telefonsamtal. Och nu för tiden det kan också ske elektroniskt via till exempel mina kantasidor om patienten har framställt begäran om förnyelse via denna tjänst. Och att ge information till någon annan än patienten. I så fall patienten informeras inte om resultatet av förnyelsen när han eller hon genom skriftlig samtycke har gett någon annan rätt att köta hans eller hennes läkemedelsärende.
information om att det här receptet inte förnyas ges i regel någon annan aktör genom ett telefonsamtal. Och SMS får inte användas. Patientens vårdnadshavare eller lagliga företrädare informeras om resultatet av begäran om förnyelse på samma sätt som patienten själv. Det här är relativt komplex regelverk. Jag antar att vi kommer inte alla komma ihåg den strax efter den här utbildningen, men alltså det är väl definierat på den där materialen. Jag vill bara påminna att den här materialet som är nu tillgängligt och som vi använder idag, det finns också en mer omfattande dokumentation om verksamhetsmodeller kring e-receptet, och det finns också översatt till svenska. Jag vet inte om ni har hittat den på kanta.fi. Jag tror att jag kommer inte ihåg om vi har länken med på den här materialet. Nej, kanske inte. Kanske vi kan göra det, ja. Att ha länken, ja, till materialen också. Det är på kanta.fi-sidor, ja. den där kantahandboken. Ja, det är ännu mer omfattande. Jo. Jep. Men sen rätt att få information om situationen beträffande förnyelsebegär. Alltså patienten har rätt att få... rätt att fråga hur behandlingen framskrider, om det är förnyad, avslag, föråldrad, genom att ringa eller besöka den verksamhetsenhet där den här begäran har lämnats in i apoteket. Men man kan eller man får börja fråga tidigast en vecka efter att förnyelsebegäran har framställts. Och som ni kommer ihåg att det borde ha blivit färdigprocesserat inom 8 dygn, då är det bara 1 dygn som liksom kunden kan fråga efter innan det borde ha hanterat. Och patienten kan också följa situationen beträffande den här förnyelsebegäran via mina kantasidor. Och det här frågor om förnyelsebegärans status kan ställas av patienten själv eller den som sköter patientens ärende med patientens skriftliga samtycke. Och i så fall man behöver inte känna till läkemedlets exakta namn. Om någon annan på patientens vägnar ställer frågor, den som frågar måste känna till patientens personbeteckning och läkemedlets namn. Sen. Vi ska titta på avhämtande av läkemedel på apoteken, men har ni frågor tills vidare? Nej. Okej. Bra. Alltså, viktig principen i det här elektroniska receptet är att kunden kan hämta ut sina läkemedel på vilket apotek som helst i hela landet. Och det här läkemedlen kan hämtas ut av kunden själv eller någon annan person eller organisation som sköter kundens ärenden. Och kunden ska på ett tillförlitligt sätt visa att han eller hon har rätt att ta emot läkemedlet. Och det kan betyda att han eller hon har patientanvisning, FPA-kort eller någon annat tillförlitligt sätt som är inte specifikt definierat. Om det gäller om minderårig patient, i så fall den som är under 15 år gammal kan hämta ut läkemedel som ordinerats honom eller henne med elektronisk recept. Och patienten kan inte ge muntlig eller skriftlig samtycke till andra åtgärder på apoteket. Vårdnadshavaren kan ge samtycke. När kunden har fyllt 15 år kan han eller hon ge muntlig eller skriftlig samtycke även till andra åtgärder än sådana som gäller bara inköp av medicin. Vårdnadshavaren kan ha samma rättigheter till elektroniska recept när han eller hon sköter ärenden åt en minderårig som fyllt 15 år.
Och det är också möjligt att den som är mindreårig kan hämta ut läkemedel åt en annan person om rätten att göra det visas på ett tillförlitligt sätt. Den som är under 18 år kan inte ge skriftligt samtycke till andra åtgärder. Om den som är under 18 år gammal vårdnadshavare för ett barn kan han eller hon ge muntlig eller skriftlig samtycke på barnets vägna. Och gällande expediering av elektroniska recept på apoteket, då ska farmaceuten försäkra sig om köparens rätt på ett tillförlitligt sätt. Och i oklara situationer har apoteken rätt att låta bli att expediera ett elektroniskt recept. Den här delen som vi har nu gått igenom tills vidare har haft att göra med användning av receptet av olika användarroller. Och nu ska vi titta lite på hur man ska... Ursäkta, jag hade en fråga. Ja, ställ. Jag tycker att det motsätter sig den här informationen. Avhämtande av läkemedel på apotek. På ena sidan av minderårig patient står det när kunden har fyllt 15 kan hon eller han ge muntlig eller skriftlig samtycke även till andra åtgärder. Men på andra sidan står det att den som är under 18 år kan inte ge skriftlig samtycke till andra åtgärder. Ja, det betyder att man kan inte ge skriftligt samtycke patienten eller kunden som är under 18 år, så att hur kan jag säga det nu? Gör det på finska. Jo, eli tota, ensimmäisellä sivulla niin alltså på den här sidan. Jo, den här sidan 15-vuotias voi antaa toiselle henkilölle tota, suullisen tai kirjallisen luvan. Den lite nere. Ja. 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 Och andra sidan det är tvärtom att om någon vill ge en skriftligt samtycke till andra person, den kan inte vara under 18 år. Mm. Ja. Just det. Har vi liten fel där i vårt. Ja. Vi men det är, jätte, det är jättebra att ni noterar, för att det här första gången när vi kör igenom den här utbildningen, så att vi kommer att tydliggöra det. Ja, men alltså i den här delen vi kommer nu att titta på verksamhet i störning så undantagssituationen vad gäller e-receptet. Och det är jätteviktigt att det här verksamhetsmodellen också i störningssituationen är välplanerade så att det finns också kommunicerat till alla persongrupper inom organisationen. Så det här också funkar i praktiken, för att man vet aldrig när den här störningssituationen händer. Lika viktigt än den här dagliga användningsmodellen som vi har redan gått igenom tidigare. Nu, hur gör man upp en recept i störningssituationen? Också i fortsättningen det är tillåtet att göra upp telefon- eller pappersrecept, men bara endast i störnings- och undantagssituationer, och då krävs en motivering. Också apoteket kan begära att få pappers- eller telefonrecept på grund av tekniska problem. Orsaken till att pappers- eller telefonrecept görs upp kan vara
teknisk störning av någon slags. Brådskande läkemedelsbehandling i en undantagssituation. Eller en annan orsak. Och det kan också gälla en preparat med specialtillstånd. Och i en störningssituationen görs narkotikarecept upp på narkotikablanketten. Och orsaken till att pappersrecept används måste skrivas in på narkotikablanketten eller i fältet för doseringsanvisningen på den gamla vanliga receptblanketten. Alltså den ska alltid motiveras varför man använder den här pappersreceptet. Och vad gäller apotek? Apoteken är från om början av nästa året skyldigt att spara recept som gjorts upp på papper eller per telefon i störnings- och undantagssituationer i receptcentret i samband med att läkemedlet expedieras. Och den här skyldigheten gäller recept som gjorts upp från 1 januari nästa år och därefter. Och den här störningssituationen inom hälso- och sjukvården, det beror i huvudsak antingen på att patientdatasystemet inte fungerar eller på en störning i receptcentrets funktion eller en störning i datakommunikationen. Alltså det är ju tekniska orsaker. När enhetens patientdatasystem inte fungerar iaktas enhets egna regler för undantagssituationen. I undantagssituationen bör så få pappersrecept som möjligt göras upp. Och när den här undantagssituationen upphört ska alla uppgifter i pappersreceptet skrivas in i patientdatasystemet. Och det kan bli jobbigt om det är massor av recept. När undantagssituationen beror på någon faktor som hänför sig till användningen av receptcentret gör läkaren upp recept på dator, pappersrecept eller telefonrecept. Och förnyelsebegäran bör inte behandlas i en undantagssituation. Och här ned finns en länk till hälso- och sjukvårdens anvisningar för störningar. Och sen på apoteket, om en störning berör ett enskilt apotek, då borde apoteket hänvisa kunden till ett annat apotek. Då förlorar apoteket business. Men om kunden inte hänvisas någon annanstans utreder man på apoteket innehållet i kundens recept i receptcentret med hjälp av bland annat patientanvisningen, sammanställningar eller den klisterremsa som fästs på läkemedelförpackningar som har expedierats tidigare. Och om detta är inte möjligt, då tar apoteket kontakt med den behandlande läkaren eller verksamhetsenheten inom hälso- och sjukvården. Och om apoteket inte får tag på läkaren eller uppgifter om patientens recept inte fås från hälso- och sjukvårdsenheten, då hänvisar apoteket kunden till en läkarmottagningen, till exempel till jour. Och här finns också en länk till Apotekareförbundets anvisningar om störningar för apotek. Har ni frågor tills vidare? Okej. Sen sista delen av den här första presentationen handlar om patientens rättigheter och övervakning av e-recept. Alltså patienten har rätt att kontrollera sina uppgifter vad gäller e-receptet och det kan man göra till exempel
till receptcentret via mina Kanta-sidor. Och hur det sker, vi kommer att titta på senare lite i mer detalj. Men i princip på mina Kanta-sidor ser patienten sina egna elektroniska recept jämte expedieringsuppgifter. Och det finns också annan kontrollrätt som medborgarna har. Alltså patienten har rätt att kontrollera vilka uppgifter som finns sparade om honom eller henne i receptcentret och receptarkivet. Och i så fall är det FPA, Folkpensionsanstaltet, som beslutar om uppgifterna kan lämnas ut till patienten. Patienten sköter om att blanketten fylls i och lämnas till FPA. Och patienten kan också lämna in en begäran om kontroll till hälso- och sjukvården eller apoteket som är skyldiga att lämna den till FPA. Och ingen avgift får tas ut av patienten för behandlingen och saken ska inte noteras i patientjournalen. Gäller det fortfarande att man har rätt att göra någonting sånt utan kostnad en gång per året? Är det fortfarande så att patienten har rätt att göra sånt här undersökning en gång per året? Det är inte samma sak som när man vill ha kontroll över sina andra patientuppgifter. Okay. Där är inte sådana samma regler. Okej, okay, här finns ingen begränsning? Nej. Ja, okay. Okej, och sen har patienten naturligtvis rätt att få felaktiga uppgifter rättade. Och den här rätt att få uppgifter som gäller en själv rättade kan vara så att till exempel när en felaktig uppgift baserar sig på läkemedelsförskrivarens anteckning så riktas kravet på rättelse till den läkemedelsförskrivare som gjort anteckningen eller till den verksamhetsenhet inom hälso- och sjukvården där den felaktiga anteckningen har gjorts. Läkemedelsförskrivaren gör de nödvändiga rättelseanteckningarna om det är möjligt att rätta uppgiften. I patientjournalen görs ingen separat anteckning om rättelse. Ett elektroniskt recept som överförts till receptarkivet kan rättas av FPA. Och i så fall verksamhetsenheten ger FPA ett skriftligt uppdrag. Och om verksamhetsenheten anser att det inte finns några förutsättningar för en rättelse, sen kravet och verksamhetens utredning till FPA för prövning om intyg över vägran ska utfärdas. Efter att patienten fått intyget över vägran kan han eller hon föra ärendet till dataombudsmannen för behandling. Och igen, ingen avgift får tas ut av patienten för behandlingen av kravet. Handlingar som hänför sig till rättelsen av en felaktig anteckning sparas 12 år i verksamhetens arkiv. Och sen patienten har rätt till de här logguppgifter som finns i systemet. Alltså via mina Kanta-sidor kan patienten kontrollera vilka enheter inom hälso- och sjukvården och apotek som har läst och använt patientens uppgifter i receptcentret. Vi kommer att se lite senare hur det sker i praktiken. Och på mina Kanta-sidor visar inte namnet på en enskild läkare eller annan person som läser receptet. Det är bara information om den organisationen som har sett det. Ett undantag utgör namnuppgifter på självständiga yrkesutövare inom den privata hälso- och sjukvården samt de läkare som föreskriver läkemedel med ett webbaserat receptprogram för privat bruk. Som kommer att komma i nära framtiden, till exempel det här Kelain-tjänst som ska snart lanseras.
om läkemedelsförskrivaren inte handlar i någon organisationens namn utan i eget namn, så visar mina kantasidor uppgifter om läkaren i utlämningsloguppgifterna om receptet. Och sen patienten har också rätt att få närmare loguppgifter, och det vill säga den vem som har läst och behandlat patientens uppgifter i receptcentret eller receptarkivet. Och för att få ut den här informationen så ska patienten se till att blanketten fylls i och lämnas till FBA igen. Och patienten kan emellertid också lämna in blanketten till hälso- och sjukvården eller apoteket som är skyldig att lämna den till FBA. Och ingen avgift får tas ut för den här utredningen. Och saken inte heller får antecknas i patientjournalen. Om patienten utifrån de här loguppgifterna anser att någon har läst uppgifterna utan tillräckliga grunder, kan han eller hon begära att FBA ska utreda grunderna för användning av uppgifterna. Så det här är inte, jag hoppas inte så typiskt, men det finns ju en tydlig definierad process för att sköta det. Och sen det finns naturligtvis en liksom övervakning av det här hela e-recepttjänstet och receptcentret, och FBA gör en regelbunden logövervakning över hela systemet. Och därför till exempel det att man noterar på rätt sätt att det har varit en teknisk orsak varför man har rättat ett fel, det är viktigt att använda. Och också verksamhetsenheten inom hälso- och sjukvården gör en regelbunden loggövervakning över sina system. Och sen det är viktigt att komma ihåg att alla patienter har tillgång till ett stort mängd information via mina kantasidor. Och på nästa delen av utbildningen vi kommer att titta lite grann på den här mina kantasidor och vad är tillgänglig där. Frågor tills vidare? Inga frågor. Det var bra. I så fall vi gör så att lite tidigare än planerat, vi tar nu en kaffepaus.